Too bad, I suppose. Body! Why? Your arrows? What? You cannot put anything in your arrows. Your bow? Well, what perk does your bow have? No, that's your attribute. What does it have for perk? No, you can... Yeah, well, what does it say? What? No. I don't understand. What are you talking about? You just need to tell me about the name of the perk, not the description. What is it, a perk? Chain eyes. Chain eyes. Yeah, I see. Okay. When you have an elemental perk like that, you can only put that gem into that. So this one is ice, which means you can only put an ice perk in an ice gem into the bow. It's yeah, that's a good question. Sapphire is arcane, I think. Is it oh dear, what is it called? It's not opal. Aquamarine? Could it be aquamarine? Search for like pristine cut aquamarine or something like that. Did I not say that good? Maybe. Is it ice? Yeah, you when it's like. But buy the best one. Yeah. When there's an elemental perk like that, they are locked to that elemental. As ice is not too bad, don't worry. There will be enemies that are weak to that too. Yeah. Yeah. I don't know. I'm not there. Yes, I will do the board a little bit. It's madness. See. 40 satin, 5 common mana. Typiskt. Greenwood och linen. What is? What have we done? Well, we got lots done today. We're definitely going to be finishing Windsward tomorrow. I think First Light. No, we do Monarch's Bluff after First Light. Doesn't matter really how we do it, just that I like Monarch's Bluffs more really than First Light. First Light is just a lot of running. Monarch's Bluff is not as much running, I think. And even if it does, we have the fast travel shrines there, so... Yeah, we will be done with Windsward. We still have a few more to go. We have 2 keys to get still for Amrine. So we're gonna get that tomorrow as well. We both should have a key for Starstone. You and me. No, we should have one already. I have one, I think. Yeah. Yeah, well, don't worry, we will do it later. Noflen and Loki are not even high enough, but I will talk to him about that, if they have a key or if they want to come along. Inkus should be 60 tomorrow too. Are you eating now? Are you eating? Yeah, I know you can. I know. I don't know. What? Yeah, I thought so. Behöver ha en del för det där då. Kanske behöver ha alla. Undrar om jag bara låter det gå så här. Undrar om den då biter sig fast där utan att glitcha. Det verkar som att den fortfarande... Om jag nu bara trycker... Oh, take that again. What was it? How are you going to write it? My back is better. Yeah, not R. Is. Yeah, this English grammar. What do you say? The next key is from the story. I don't think the story takes us to Starstone. Not that I can remember. Well, that should be depth. 45. Yeah. Maybe. Oh. Hmm. Shift side. Shift high, right scale hide. Oh. Hmm. Star Metal. Okay. Oh. Okay. Oh, I think I will go with this. Weird leather. Yeah, I'll talk to you tomorrow. Yeah, tomorrow. Oh, wait, hold on. Oh, when are you going out tomorrow with them? All right. So you will not be on at the same time. You will not be online at the same time. All right. Okay. We'll see. That is expensive. Yeah, good night, sleep well. Yeah, see you tomorrow. Bye. Yeah, likewise. by. Okay. It's a little bit more. Ah, no. Oh, wait. Okej, vänta nu. Hur sprängfull är min bank? Oh. Det där är inte så bra. Okej. Inte så bra. Det finns inget jag kan göra åt det här. Alltså det är helt kört. Så enkelt är det. Det är fullständigt omöjligt att göra någonting åt det här nu. Mm. Det är bara att använda upp allt satin jag kan. Så det är det enda. Jag har lite rugged leather så jag kan ju göra mer. Men varför var det så få? Ja, det syns jag kommer på. Okej. Vi köper lite mer råhaj då. Och sen, nej vänta. Aj, det slår mig, jag kan inte ta min armor. Jag kommer ju inte åt. Fan också, det där är ett problem vi måste lösa redan ikväll. Så gör nog det senare. Men fan. Kom igen så. Nu ska vi kolla. Åh, nej. Fan, det alltid ska vara någonting. Okej. Vi ser dem. Hur jag löser detta. Jag tror jag måste ta det här. Den grejerna. Inget val. Utan som jag bara skäller foten genom att inte göra. Stick hides, hur dyrt är det? Gratis ungefär. Fint. Jaha. Mer thickness. Handel. Se då. Armor gloves. Dyrt. Dyrt. Dance. Okej. Okay. Ja, men då kör vi på det här. Ska ni sätta dit trofén och sen kör vi. Armoring. Ska vi se då. Så det där är det vi kommer satsa på. En Greater Rune of Holding. Det är den dyraste komponenten och det här. I salute you, Amrine. We will never give up the fight, and in the end, we will emerge victorious. Inte den här. Aj då. Ja. Hur mycket går en sån på? 1000 kostar den ju annars, så 1000 kommer jag inte under. Om inte vi har en jävla tur. Om någon är enormt otur. Ska vi se. Greater Rune of Holding. Okej. Okay. Inte det värsta direkt enligt mig. Men kör på. 300 guld fattigare. Går vi igen då. Ja. Extra pockets. Alltså. Då kör vi. Okej, gjorde vi inte. Varenda jävla gång. Men inte varför den gör så. Sliver. 30. Ja. Ingen lag. Weapons and ammunition. Så att, ja, det får vara så. Bättre än ingenting, men... Så. Nu måste jag flytta på alla grejer. Det där som kommer bli värdelöst. Ska se. Så. Ja, det är ett ganska grovt problem det här nu med den här banken. Det är inte alls ett roligt problem. Jag skulle kunna lägga ner lite mer kistor, absolut. Men det skulle fortfarande inte lösa problemet. Jag måste bara bort med det här lite. Men det ska jag kanske göra. Obsidian Float. Okej, den var lite dyrare. Så att man startas först. Jag ser. Jag kan bära 800 kan jag bära. Så jag kan ju lätt bära hälften. Vi tar väl med 700 kanske. Det är inte riktigt okej än. Inte riktigt där. Men jag kan nu bränna silket. Det kan jag göra nu faktiskt. Men jag visste jag, då har jag ju det problemet va? Nej, jag har det där kvar. Okej. Vad fan gör jag då? Det här väger ju en hel del, men kan jag inte ta med mig en del nu? Om jag kan bära det där ändå. 21. Så det är lugnt. Jag får ut mera. Den där väger ju också en del, så att den här kommer jag ju använda mer av, tror jag. Så 200 kan jag få ut. 100. Jag kan bara få ut 100. Det är fan... Jag får inte ut någonting. Sådär, men sådär kan jag inte bära. Okej. Jag ska lägga upp sandfluxet här då. Bara för att få ge lite. 9. Det där är inte en sån, det vet jag själv. Men det här är... Ja, men okej då. Lägga upp så här. Här. Varför den här? Kan jag inte använda den där än, eller? Så det här är med Dexterity Constitution. Det kommer säkert vara någon som vill köpa den här. Lägger upp den för 30 i 2 veckor. Det här brillianta örhänget, det ska jag ta med mig. Då tar jag med mig den där också. Och cooking, yes. Det är sådär. Så, ja. Borden. Har du resetat den eller? Jag har den. Så. I turkeys. Det där blir något jag får fixa snart. Men nu är frågan, hur dyrt kommer det där vara? Precis, allting jag äger och har för att ta mig dit. Och rekala där nere är ganska fullt där med. Men hur fullt är det här borta? Det här var den första vi använde. Nej, det där stämmer ju inte alls. Det där är ju bara jättefel. Kom igen sådär nu. Okej, så det, jag har lite flux, fireweave och lite andra grejer. 100, ska vi säga 103. Okej, vi tar det där. Så det är 100. Det är 400, 500. Jag kan lasta av lite där. Sen kanske jag kan lasta av lite i Cutlass. Då får vi se. Bara för att sprida ut det lite så jag har. Nej, men det blir bra. Jag måste springa och ha mig. Så. Ja. Nej, men jag tror jag stannar där också. Tycker jag. Jag ska springa igenom det här så måste jag tillbaka och hålla på. Så det ringer inte direkt nog. Skulle jag. När jag får ordning på det så kommer jag nog hämta med allt silke och bränna av allting här på. Som är här så jag kommer upp så högt jag kan. Då får vi se. Nu gäller det att jaga i kapp 150. Det är där det nu ligger. 150 är ju det, dit jag vill nå. Då har jag kommit i kapp min armor. Så här, sen så är det all gathering då. Men det får jag ta sen. Sen blir det inte så mycket mer för mig. Så, jo, vi blir nog förmodligen klara med Windsward imorgon. 2 till Amrine-rundor. Och sen hoppas jag att vi kanske hinner på att börja med First Light. Nu är det ju väldigt tråkigt att First Light blev gult. Och, ja, vi får se när det är krig här då. 2 dagar. Ja, det återstår att se. Så jo. Vi får se om jag vinner. Men jo, jag är tillbaka klockan 8 ikväll. Jag kanske kommer online lite tidigare. Nu glömde jag posta till och med först typ mot slutet där. Att jag gick live, men vi får se. Jag försöker komma ihåg det imorgon istället. Så jo. Vi får säga så. Jag får tacka så mycket för att ni har kollat, så hörs vi imorgon kväll. Ja, ikväll blir det. Så tack igen och var så bra. Så gott. Hej då.